Hej och välkomna till Didaktiska laboratoriet där jag pratar om undervisningsstrategier utifrån pedagogisk forskning. Mitt namn är Feke och i den här filmen kommer vi prata om hur man kan designa formativ feedback utifrån vetenskaplig grund och hur man sedan kan spela in denna feedback och dela den med sina elever. Varmt välkomna! Ja, du som jag att du spenderar mycket tid inför terminslut med att skriva bedömningar, rätta prov, läsa igenom elevtexter och sedan dela ut dem på eran lärplattform. Det här händer för mig framförallt just nu när vi kommer fram mot jullovet. I de kurser som jag har som är till exempel 100 poängskurser så vill jag kunna göra en halvtidsavstämning med mina elever för att kunna gå igenom hur de ligger till i kursen just nu. Men till exempel i mina 50-poängskurser så kom jag också till ett tillfälle där jag behöver ge mina elever en avslutande bedömning på något sätt. Och tidigare i min lärarkarriär så har jag spenderat jättemycket tid på att läsa igenom texter, markera i texterna, skriva ner feedback, ladda upp den och sen kan eleverna komma till mig efteråt och fråga: ja, men vad fick jag för bedömning på mitt prov eller på min text? Och så får jag förklara det här ofta flera gånger för elever muntligt där och då. Med tiden så har jag försökt att hitta något effektivt sätt som gör att det här arbetet både blir lättare för mig som undervisande lärare, men även också mer värdefullt för eleverna. Och delsyftet utöver det var även att korta ner tiden för arbetet kring detta, kunna göra materialet ännu mer tillgängligt och att min återkoppling till mål och framtida strategier för eleven ska bli så bra som möjligt. Och det finns jättemånga olika sätt att göra det här. Och i den här filmen så kommer jag då berätta om hur jag använder mig av screencasts. Det vill säga att visa min skärm eller fånga min skärm, det som händer på min dator. För att kunna sedan dela det med eleverna i form av att jag spelar in den feedback som jag ger eleverna på sina texter. Och som alltid i den här kanalen så försöker vi utgå ifrån vad finns det för pedagogisk forskning som jag kan ta stöd ifrån inför att jag ska kunna ge feedback på absolut bästa sätt. Och i det här fallet då så har jag lutat mig mot Håkansson och Sundbergs utmärkt undervisning från 2012 där de skriver så här, citat: vägen från de mål och kunskapskrav som finns för undervisningen via återkoppling där elevernas perspektiv betonas till elevernas aktiva engagemang i sitt eget lärande kan, enligt Hattie från 2009, stödjas om lärandet blir synligt, det vill säga att lärarna uttrycker sina undervisningsstrategier i ord och om de efterfrågar återkoppling från elever och kollegor om hur undervisningen påverkat eleverna. Slutcitat. Det vi kan ta med härifrån det är just det här uttrycket synligt eller synligt lärande. Vilket innebär att jag som lärare måste sätta ord på de saker jag gör i undervisningssammanhang och dela dem med eleverna. Och att de blir relevanta för eleverna från deras perspektiv och hur det sen kommer påverka dem i det långa loppet. Och det är här då vi gör en koppling just till formativ bedömning eller formativ feedback som har ett syfte då att stödja elevens lärande under deras lärandeprocess. Det här är ju då till kontra jämfört med summativ feedback som är ju då en sammanfattning. Och den här formativa bedömningen, den syftar ju åt då att fokusera på den individuella utvecklingen. Och det finns fler saker då som just då Håkansson och
Sundberg då trycker på. Bland annat tittar man på övergripande på studier där de säger att, citat, studier om formativ bedömning visar att väldesignade och väl genomförda insatser kan ha betydande effekter för elevernas studieprestationer. Slutcitat. Och då kan man ju fråga sig själv som lärare, ja men vad är då en väldesignad feedback? Och då utgår de återigen från Hattie som då pekar på tre stycken saker som man bör fokusera på. Det ena är då, vart är jag som elev på väg? Som då Hattie kallar för feed up, vilket innebär, okej, vilka mål förväntas jag uppnå? Och sen, hur går det för mig? Vilket blir då feedback, lärarens återkoppling för eleven. Och sen, vad är nästa steg? Vilket är då feed forward, där man då ska peka på progression och på nya mål. Och inom ramen för det här då så kan man konkretisera en rad olika subkategorier av den här typen av feedback. Då man då ska försöka identifiera elevernas styrkor och svagheter. Man ska hjälpa läraren att planera undervisningen enligt dessa styrkor och svagheter. Och det ska hjälpa eleverna på egen hand att kunna utveckla sitt eget lärande. Att kunna granska sitt eget arbete och sen uppnå någon form av självlärande färdighet som gör att eleven förstår, jaha, det här behöver jag öva på för att bli ännu bättre. På så sätt kunna främja elevens ökade självständighet. För att kunna uppnå detta, det vill säga att jag ska kunna ge feedback som är synlig, som alltså utgår från elevens individuella utveckling, där jag frågar eleven, okej, vart är du på väg? Hur går det för mig? Och sen, vad är nästa steg? Så använder jag mig av ett program som kallas för Screencast-O-Matic. Screencast-O-Matic är ett gratis verktyg som du kan använda hur mycket som helst, och där du nere i liksom din datorskärm får en liten ruta som gör att du kan spela in det som händer på din skärm just nu. I gratisversionen kan du spela in, jag tror det upp till 15 minuter, och sen när du har väl spelat in det så kan du få en direkt länk som du delar med eleverna. Så vad som än händer på skärmen ser eleverna, du kan berätta med din röst och sen så delar du det med en länk till eleverna. I mitt fall så till exempel använder jag det här framförallt då när mina elever har skrivit ett prov i till exempel DigiExam. Det här funkar lika väl i ett Word-dokument eller i Google Docs. Men det vi ser här, det är ju då alltså en text, och det viktiga är inte formatet utan det är själva återkopplingen och sättet jag ger återkopplingen som möjliggör att det ska bli det här individuella, det här synliga som gör att eleven får strategier framåt. Jag då använt Screencast-O-Matic för att kunna ge eleverna en tydlig återkoppling. Och då använder jag mig av olika färger i min text. Så jag läser igenom texten och så stryker jag under för det som jag tycker eleverna har gjort väl utifrån våra mål. De markerar jag i grönt, jag markerar gult för sånt som kanske inte nödvändigtvis är en brist, men till exempel kan vara ett tydligt förbättringsområde. Och sen så markerar jag i rött för det som är kunskapsbrister. Jag skriver sen en sammanfattning på bedömningen utifrån våra mål. Och sen så gör jag en kort inspelning där jag berättar för eleven vad de här punkterna betyder för någonting utifrån mitt mål. Med uppgiften, vart eleven förhåller sig någonstans för tillfället i målet. Och vad eleven sen utifrån den här sammanfattningen ska göra för att nå till nästa steg. Så egentligen är det ett ganska enkelt åtagande för att kunna möta upp det som forskningen pekar på är särskilt framgångsrikt när man ska ge återkoppling. Det vill säga, jag gör synligt med färg, jag återkopplar till målet och vad sammanfattningen säger att eleven behöver öva på. Och så spelar jag in den här filmen för att kunna berätta för eleven hur den når dit. Och det finns en rad erfarenheter som jag har fått utifrån att använda det här arbetssättet. Och det är att eleverna tycker att det är väldigt positivt
att de kan titta på filmen och de kan göra det flera gånger. De kan alltså lyssna på min feedback hur många gånger de vill och de kan se den tydligt också i bedömningsuppgiften och det underlaget som jag delar med mig av. Jag kan även också använda den här uppgiften som ett underlag för en mer djupgående kvalitativ bedömning där jag sätter mig ner tillsammans med eleven och säger okej, det här är bedömningen som du fick av mig vid senaste tillfället. Efter det har vi övat på följande saker som du behövt bli starkare på. Hur har det gått för dig sen senast? Det blir väldigt konkret. Det tar mig ungefär 5 minuter att spela in en sån här film. Så i en klass, till exempel jag har en engelska 7-klass i år där jag har 26 elever, så blir det 5 minuter per sån bedömningsfilm, per 5 minuter per elev helt enkelt. Och jag tycker själv att det tar mycket, mycket kortare tid än om jag skulle ha skrivit ner all den här bedömningen i en längre text och delat det med eleven. Och därmed så upplever jag att jag gör ju en del av bedömningen samtidigt som jag berättar om det och spelar in det för eleven. Så jag tycker att det finns väldigt mycket att tjäna på det här. Och eleverna då, som sagt, de har gett mig feedback att de tycker att det blir konkret och väldigt tydligt och att det har hjälpt dem själva långsiktigt i sin inlärning. Ja, sammanfattningsvis då så har den här filmen alltså handlat om hur man kan ge formativ feedback för att kunna identifiera elevers styrkor och svagheter utifrån målet, hur de ligger till i målet och framtida strategier. Vi kan använda oss av olika sätt att spela in där vi ger bedömningar utifrån dessa formativa frågor genom att till exempel använda Screencast-O-Matic. Den här informationen kan både eleven använda för att bli själv varse om hur de ligger till i relation till målet och vad de behöver öva på, men ger även också mig som lärare ett underlag för framtida bedömning. Och det här uppmuntrar jag sen genom att ha en ytterligare kvalitativ en dialog med eleven för att kunna göra dem metakognitivt varse om vad de behöver göra för att kunna ta sitt lärande till nästa nivå. Om du gillar innehållet i den här filmen kan du gärna meddela mig genom att ge den en tummen upp och eller lämna en vänlig kommentar i fältet nedanför. Tack så jättemycket för att ni lyssnade på Didaktiska Laboratoriet. God jul och god fortsättning och vi ses i 2022.